Hej på er! Nu är jag tillbaka och det var så länge sedan jag gjorde en sån här video där jag bara sitter ner och pratar med er, visar grejer. Jag säger det varenda gång jag gör en sån här video, att det är så länge sedan, men det var ju det. Men nu är jag tillbaka och jag hoppas att jag kan försöka göra mer videos och så vidare. Men hur som helst, jag ska inte dra ut på tiden allt för mycket. Jag har lite grejer från Wish som jag tänkte visa. Det här är nog sista gången jag kommer handla på Wish. Av diverse anledningar. Men jag tänkte jag visar det som jag har hittills. Och jag har skrivit ner här vad allting kostade. Ursäkta mig. Hörru. Du får inte hålla på så här. Men alltså det här stämmer ju inte. De ändrar ju priserna hela tiden. Men jag säger vad allting kostar just nu. Det var ju inte det här priset när jag väl köpte sakerna. Och det första jag har är en rosa mössa. Som det står on Wednesdays we wear pink. Och jag har letat efter en sån här mössa hur mycket som helst. Och äntligen hittade jag en. Och den är, alltså den är rätt tight. Och den är inte, jag gillar så här mössor som är lite baggy i bak. Men den här, den är jättefin och den är jätteskön. När jag kollade upp vad den kostade i efterhand, jag vet att jag borde ha skrivit ner vad den kostade när jag köpte det. I efterhand så skulle det ha kostat 124 kronor. Och sen frakt också. Jag köpte lite olika skal. Och det första som jag fick hem var ett jättefint skal. Så ser det ut. Med såhär Musse Pig öron. Och sen så är det en som en krok här som man kan hänga. Man fick en typ såhär halsgrej med. Och sen har jag bara satt på en liten sån ringgrej. Och den här kan man ta ur ifall man vill bara använda den som den är. Och den är liksom transparent och så går den ner till lila. Den här fanns lite olika färger också. Men alltså jag tycker den är så himla fin. Den här kostade 60 kronor. Och nästa grej som jag köpte var en jättefin liksom matlåda, bento lunchbox typ. Med Hello Kitty på. Problemet var bara att när jag fick den så var paketet öppnat redan. Så det hade lossnat en sån här som man öppnar upp. Så. Den hade liksom lossnat på den här sidan. Och så det sög. Men jag fick... jag fick mina pengar tillbaka. Tack och lov. Jag skrev till Wish. Och de skickade en återbetalning. Så direkt typ. Så att jag kommer inte ihåg vad den här kostade alls faktiskt. Men hade den här varit hel så hade den varit så fin. Den är liksom ljusrosa. Med handtag som inte går. Det går att bära den här underdelen. Och det är. Ja, två stycken matskålar liksom. Den här kan man säkert ha till typ om man har hund eller någonting. Så kan man säkert placera ut dem så. Det var synd att det inte gick som det skulle. Så att säga hej. Eller säga hej. Det är mycket saker här. Hallå. Oh. Hej. Åh, oh. Så gosig. Oj, oj, oj. Nej, Nala. Det är inte min katt. Men hon har varit på i mina vlogs tidigare. Jag köpte faktiskt två jackor. Lite risky. Den ena ser ut så. Vänta, ska se. Jag kan stänga den. Den är jätteskön. Men den är väldigt liten i storleken. Alltså det står att det är en large. Och den är liksom för kort i armarna för mig. Så där ser den ut. Alltså den är verkligen jättefin och perfekt längd. Det är fickor. Men som sagt, den är väldigt kort i just
ärmarna. Den här hade kostat 150 typ ish. Nästa jacka är en brun jacka. Så med lite så här typ volanger på. Och sen ett litet bälte. Den här också väldigt kort i ärmarna. Står inte någon storlek. Oh, nej. Jag kommer inte ihåg vad jag tog för storlek. Och den här hade också kostat typ runt 150. Jag skulle inte rekommendera någon av de här jackorna. Om jag ska vara helt ärlig. Jag köpte en liten sån här ring. Jag har typ såna på, alltså på riktigt alla mina mobiler. Eller alla mina skal så har jag typ en sån här ring eller en popsocket. Och jag köpte en en supergullig Sailor Moon. Så himla söt. Alltså, och tanken är att jag ska ha den här på det här skalet. Så fint! Alltså, hur gulligt. Den här var gratis. Jag betalade bara frakt för den. Kan jag få den? Tack. Jag kommer inte ihåg vad den kostade, men det var inte mycket alls. När vi ändå är inne på skal så kan jag visa det här skalet. Nu har jag satt på två klistermärken här. Och en sån ring. Men den är liksom, den går från rosa och så fejdar den ner till lila. Och den här kostade runt 20 kronor. När jag ändå har er där borta i fokus så köpte jag ett armband som är jättegulligt. Så ser den ut. Och det står Sailor Moon och sen så är det en liten en bild här med henne i månen. Och alltså den är så fin. Och den här kostade 22 kronor. Annat skal som jag köpte var det här julskalet. Och alltså hur söt. Och står Merry Christmas. Då satte jag på en sån här, såklart. Och sen är det en liten tomte som kikar fram där. Så himla gullig. Jättebra skal, verkligen. Och perfekt färg. Och den här kostade 38 kronor. Jag köpte också en hel drös med Sailor Moon stickers. Och jag vet inte hur många, jag tror typ 50 stycken. Kommer inte ihåg vad de kostade. Och jag har ytterligare en... Jag har ytterligare en sån beställning kvar som kommer sen. Kan du låta bli den där snälla? Nu, hon är på så mycket bus som jag just nu. Hon vill inte låta bli min tripod. Ursäkta. Okej. Nej! Jag beställde en plånbok. Som är ljusrosa. Och alltså den är jättegullig. Jättemycket fack. Och ytterligare här. Bara det att den är helt böjd. Den blev det i frakten. Gud, jag ser inte om jag är fokuserad inte. Jag kommer inte ihåg vad den här kostade heller. Jag slutade skriva upp efter ett tag när saker hade trillat in. Nu är hon under min matta. Men supergullig. Jag får se om jag kan försöka... Den borde ju liksom bända ut sig själv sen när jag väl börjar använda den. Jag köpte också så här så att jag kan göra sushi. Och det här är liksom för riset om man vill göra... Såna avlånga, nu kommer inte jag ihåg vad de heter. Jättegullig i alla fall. Så har man i riset här och sen så klick. Kan man kolla på ut den. Den här kostar typ 40 kronor eller någonting. Sen köpte jag också en sån här. En mjölkskummare helt enkelt. Som jag kan göra mina egna chai-latte. Och den här kostade typ 30 kronor. Nu har jag inte jättemycket kvar. Jag köpte ett litet bestickset som jag tänkte jag kunde ha med mig till jobbet. Och alltså det är så roligt. Så det är metall. Och det är en sked, en gaffel och ett par äppinnar. Det var lite synd att man fick en kniv med, men det går att lösa. Så att ja. Skitgullig. Och
En annan grej som jag köpte till jobbet var, det var ett pack med såna här du vet, som barn brukar ha på till busskortet. Det var coolt när jag var liten i alla fall. Jag köpte den här för att jag skulle ha den på min jobbbadge. För er som inte vet så hade jag började jobba på Arlanda i säkerhetskontrollen. Men nu jobbar jag inte kvar där längre. Det var typ 5-6 månader jobbade jag där. Orkar inte gå in på varför jag inte jobbar kvar. Så att det här var ju a waste of money, om vi säger så. Det hade varit jättefint på min lilla skjorta, så hej hej, här kommer jag. Men ja, skitsamma. Något av det finaste jag köpte, som jag är så himla, alltså, nöjd med, är de här två. Alltså, jag trodde att de skulle vara större, för jag tänkte att jag kan hälla en i min mjölk i den och så här fint i kylskåpet. Men de är alldeles för små för att bara ha mjölk i. Så att jag tänkte att man kan använda dem som vattenflaskor. Och man öppnar här upp till för att hälla i. Sen stänger man där. Och sen öppnar man här upp till för att dricka. Så himla söta. Jag kommer inte ihåg vad de här kostade heller. Jag skrev inte ner det. Du låter bli den här. Hur som helst, det var allt för mig och jag hoppas ni får höra att det är jättebra. Så hörs vi i nästa video. Hejdå!